kompisar! Välkomna tillbaka till en ny video här på Captain Nimbins YouTube-kanal. Vi ska idag testa ett nytt spel. Det vet du om, du har sett titeln. Har du någonsin drömt om att bli en företagare, starta eget företag eller kanske bli bara rik? Då har du kommit rätt, för det är det vi ska göra här idag. Vi ska starta business och vi ska bli rika. Vi ska bli miljonärer har jag tänkt här idag i Roblox fantastiska värld. Vi börjar helt enkelt med att starta med vad då? Jobba. Okej, så jag får jobba själv här nu, men vi ska se. Så vi får $1 för varje gång vi klickar här. För 1000 sån här, då får vi en manager som gör det här åt oss. Kan jag göra någonting annat? Okej, nej, vi börjar så. Vi får grinda på. Ah, då kan jag köpa gånger 2. Ja, jag fattar. Då ska vi ju lätt göra det. Så varje gång jag klickar nu får jag 5. Då köper vi det. Så vi får, nu har vi gånger 7. Okej. Och så nu får vi gånger 8, gånger 9, gånger 10. Så 10 får vi nu. Och vi får ju spamma på det här. Så vi köper en gång varje sån här. Spamma på där. Vi spammar på igen. Så vi måste alltså försöka få upp de här. Så mycket det bara går. Så gånger 24 för varje klick nu. Men vi skulle ha gånger 10 för 261. Det kan vi spara ihop till det först. Så vi satsar alltså lite pengar. För att återinvestera i vårt lilla lemonade stand här nu. För att då snabbare kunna få upp det här. Så nu får vi 450. Ska vi försöka få ihop till 1000 dollares. För då kan vi köpa våran manager som sköter det här åt oss. Perfekt. Nu har vi våran manager. Så vi får 380 per sekund nu som tickar in här. Och det är perfekt för då kan vi faktiskt ta och köpa ett nytt litet affärshak här. Men frågan är vad vi vill ha. Vill vi ha en supermarket eller en kinesisk... En Kina-affär, vad säger man? Kinesisk restaurang heter det. Vi tar en Kina-buffé. Smäller på det där. En manager kostar 100 000. Och här har vi alltså våra manager. Oh, I like it a lot. Vi ska försöka bomba på den här nu så att vi verkligen får upp den. Det är den här som kommer ge grunden till våran förmögenhet här nu. Så vi får alltså så här mycket pengar per sekund. Och vi måste komma ihåg att trycka på den här också tills vi har råd med manager. Så. I början är det vi som får göra grovjobbet. Vi köper den här också. 15 000 för manager, perfekt. Det gör vi direkt. Så köper vi den, så. Ja, nu fattar jag, vi skulle ha köpt dem i ordning. För då jobbar de ju snabbare för oss. För då gör den här managern fixa så vi får pengar från våran supermarket. Vi får massor med pengar från den här. Jag gillar det. Pengar rullar in som det ska, det går bra nu. Vi måste själva jobba här på Kina-restaurangen. Så att vi får ihop de här 100 000. Så vi trycker in det där. Vi gör så där också. Vi investerar lite till gånger 16. Vi fortsätter investera. Jag kan inte hålla i pengarna. Jag sa att jag skulle spara men jag lovar att jag inte kan göra det. Ska säga, nästa kostar 8000. Åh, pizza. Nej, jag måste hålla i pengarna. Vi måste vänta in de här 100k för att få en manager hit. Frågan är då om vi skulle ha fått in det där. Det går ganska fort nu. Så att vi avvaktar det. Så fort vi får en manager där, då ska vi börja uppgradera den här mera. Och köpa nya pizzastället. Ah, alltså det är nya realms. Det finns alltså olika banor. Det här måste vara första banan. Ooh, I like it. Så då kan man vara miljonär på Mars. Och man kan vara miljonär på Nuclear. Vad nu det är. Typ sånt där. Vad heter det? Nuclear. Kärnkraftverk. Gäller att ha njure hörni. Gäller att ha njure. Okej, nu anställer vi en manager. Perfect, perfect. Så vi får varje sekund 1,44. Vi ökar på det till lite mer där. Vi tar och köper den också. Så vi får vårat pizzahak ska jag säga. Där får vi inte så mycket för varje. Men de här kommer ju göra att vi bombar upp mera. Frågan är om man ska vänta och spara och uppgradera den här mera. Eller om man skulle ha bomba på den första. Så att för där bara liksom sprutar ut cash. Ska jag säga, det kostar miljoner. Vi bombar på här ska vi se. Så det här får vara våran grund. Det är lite charmigt om man börjar med lemonad, sälja lemonad i en liten vagn. För att sen kunna ge sig på de större affärerna. Vi ger på dem där. Vi lägger på lite där också. Så 500 000 är det för nästa manager. Oh, vänta. Det finns alltså
pets. Ah, jag förstår, jag förstår. Vi behöver 5 gems där, eller 150 000. Vi köper ett pet. Okej, okej, okej. En liten kanin! Okej, okay, vi köper ett pet till. Vi måste se, jag vill ju försöka få... Jag vet inte ens vad det finns för pets, men jag skulle vilja ha en panda om det går. Vi köper det tredje och sista petet, sen får det vara nog, för jag måste spara. vi fick en kanin till. Okej, okay, kan vi då sätta ut de här petsen? Eller vadå? Ja, okej. Okay. Beren ger 8% i profit bonus. Så jag har 2 av 3 equippade. Så, nu är alla equippade. Och då har vi de här. Ah, oh, nice. Så då ger som vanligt alltså att petsen ger oss lite extra boost i våran framtid som miljonärer. Vad är min... Jo, vänta, jag kan trycka bara på hem. Så, nu måste vi tillbaka till våra affärer när vi har fixat pets. Vi ska se här. Vi har buffet manager. Vi kan hire en ny manager där. Köp den. Där. Varför kan jag inte köpa den nu? Perfekt. En pizza manager. Ah, jag förstår. Lemonade profit gånger 3, det är 250 000. Vi testar köper den då. Så då kan vi alltså köpa det härifrån. Ja, ja, ja. Vad smidigt. Ah, men vänta här nu. Nu ser jag. Vi har bakeryt kan vi köpa. Då är frågan om det är det som är nästa grej. Ja, ja, ja. Vi köper det. Perfect. Då är det 1,2 miljoner som en manager kostar där. Så, en buffet profit gånger 3, då behöver vi 1 miljon. Men då får vi alltså 3 gånger så mycket tillbaks. Och det tycker jag är det värt, hörni. Men, ni som tittar, har ni inte redan gjort det, så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen här. Tryck en stor like om du gillar videon. Och kom ihåg, säg åt kompisar, familj, faster, farmor och morfar att gå in och prenumerera på Kapten Nimes kanal, för att tillsammans ska kunna nå målet om man når 20 000 prenumeranter. 1 miljon, 1,2 för manager. Och det är perfekt, så då har vi det där. Och då är frågan vad den behöver ha. Bakery, bakery, bakery. Det behöver 10 miljoner. Oh, vi har ju också råd att köpa våran juice bar. Men vi får spara lite. Vi får avvakta. Så vi får råd med det. Men det är lite roligt det här. För frågan är vad man vill satsa på. Vill man satsa på de här gånger 10? Eller de här i shoppen. Jag tror att de här ger oss mer. Till exempel den här pizza profiten. Men jag är inte riktigt säker. Ni som tittar, har ni koll på det, så skriv gärna en kommentar i kommentarsfältet. Oh, vänta. Cosmetics. Då kan man alltså köpa trails. Oh, okej. Okay. Vi equippar det. Ah, nice! Det var värt 250 000. Men hörni, jag ser att vi har 5 miljoner. Det är dags att köpa en upgrade på pizza profiten. Alltså det här röda spåret ser ju ut som att jag har en lång mantel eller någonting. Eller en lång orm som springer bakom mig. Okej, vi har nu råd med att köpa ett juice bar. Så det gör vi. Så kan vi själv jobba där just nu tills vi får upp våra 10 miljoner. För att det kommer nog ta oss en lilla stund, ser jag här nu. Oh la la, vad är det jag ser? Det öppnar upp så här nu. Perfekt, det är när vi då hade råd. Som då taco-baren ständes upp och vart möjlig för oss att låsa upp. Så vi köper den också. Vi slår igång den där. Vi behöver ha en manager för 111 miljoner. Ja, oh, det kommer ta sin lilla tid. Men varje gång vi klickar på den här, så var sjunde minut ungefär, eller var 6:30, så kommer vi få 8,88 miljoner. Det är mycket pengar det, hörni. Men jag ser att videon håller på att bli väldigt, väldigt lång, så jag kommer ta avrunda den här nu. Men vill ni se mig fortsätta det här spelet och låsa upp då Car Factory, banken och hospital, skriv gärna en kommentar i kommentarsfältet eller tryck en tumme upp. Om ni vill se en fortsättning på det här spelet alltså. Ha det bra nu, hörni, så syns vi nästa gång. Hej då!